Ni ser ju hur snön blåser efter vägen här. Här var extremt kallt här uppe. Tjena. Jag är på ett mycket blåsigt ställe idag. Jag får se om ni hör vad jag säger. Snöar en del hela också här. Det har blivit driver. Får se om jag kommer loss med bilen sen. Men som sagt. År 1098 så bildade några benediktinermunkar en order. En cistercienserorder. Jag hoppas jag uttalade rätt. Och bara 40-talet år efter det så begav sig då några stycken av de här franska munkarna upp till Sverige. Och det var framförallt i två ställen som de kom till då, och det var bland annat Nydala kloster som de bildade då nere i Småland och upp till Östergötland hit till där jag befinner mig just nu, Alvastra. De hade ju med sig en hel del modern tänkande, administration, teknik och framförallt byggteknik. Och de byggde då ett kloster här och nere i Nydala i Småland. Och de invigdes exakt samma dag i juni år 1143. Ja, under medeltiden så... var ju trakten här runt Alvastra ett område som hade en stor betydelse för det svenska rikets framväxt. Här levde den mäktiga Sverkerätten med Sverker den äldre, känd som Östergötarnas konung. Han kom ju även att bli Svearnas härskare så småningom. Ja, vi vet ju inte med all säkerhet, men mycket tyder på att det var tack vare Sverkerätten som Alvastra kloster byggdes här. Ja, i nära 400 år så blomstrade Alvastra kloster, men med reformationen så upplöstes klostret och jordinnehavet drogs då in till kronan. Och Alvastras egendom blev till Alvastra kungsgård. Men det som Alvastra här nog är mest känd för, det är ju faktiskt den heliga Birgitta. Den heliga Birgitta, hon var ju ett av Europas skyddshelgon och en av medeltidens mest intressanta och betydelsefulla personer. Hon är ju världskänd för sina uppenbarelser och bland annat för den klosterorden som hon grundade. Och för sina långa pilgrimsresor. Hon gav sig ner till Spanien, Jerusalem, Betlehem, Rom. Men det var här i Alvastra som hon fick sina mest omtalade uppenbarelser. Och det var här i Alvastra som hon kände sig att bli kallad Kristi brud och ja, språkrör. Jag tänkte jag ska kolla med min K2-mätare. Jag har med mig det här och så ska jag gå in här.
och någonstans här och lägga en kattboll. Ska vi se vad som händer. Men vi börjar väl med K2-mätaren och går runt och tittar lite här. Om det händer något. Finns det någon med mig här? Så får ni gärna komma fram till mig här. Det är ju faktiskt en väldigt häftig klosterruin det här. Ska gå in här och titta. Får vi se. Finns det någon med mig här inne? Jag ska faktiskt lägga fram kattboll här också. Ska vi se. Jag lägger en där. Och så ska jag lägga en här borta. Här. Ska vi se. Finns det någon här så får ni gärna ta på kattbollarna eller den här apparaten jag håller handen. Den här lilla svarta lådan. Den lyser med en liten lykta där, en liten grön lykta. Finns det någon med mig? Får väldigt gärna göra er hörda genom att ta på kattbollarna eller på den här lilla lådan här. Oj, titta där, titta där. Är det någon som har målat något konstverk här? Du får gärna ta på kattbollen där borta. Det var jättekul. Var det inga som ville göra sig till känna här? Lite grann bara. Kan det ha varit vinden, tror jag? Inte här inne. Blåser inget här. Kanske flytta på sig bara lite. Det är ju lite sådana här knagglig stenen. Kan jag ha rullat undan lite grann bara. Det är säkert det var något. Men här är häftigt.
Men det verkar inte som någon är intresserad av att prata med mig. Inte någonting. Det är väldigt blåsigt och väldigt kallt här. Det här är det enda rummet som man kan gå in i här. Jag stänger av kattbollarna. Det verkar inte som det händer någonting här just nu. Jag vet ju efter andra som har varit här att det händer saker bland annat här inne. Men inte nu på dagen verkar det som. Jag skulle vilja gått runt och provat lite på flera ställen här, men som sagt, det blåser, det är kallt och det yr snö här. Men det är en väldigt häftig ruin. Och jag ska ju definitivt återkomma hit i sommar när det blir lite varmare. Här ska det tydligen gå någon abbot eller något i den här gången. Skulle vara intressant. Se om man får ut någonting utav det här. Här finns mycket rester av små rum och annat. Jag får hålla i hatten här för det blåser här. Vi ska pulsa bort i snön här och så ska vi se om man får loss bilen. Om man kommer härifrån. Det här var inte lätt att ta sig fram här. Jag hoppas verkligen att det inte blir några problem. Men det bor ju folk runt omkring här, bönder, så de ska hjälpa mig i så fall. Men visst är det en häftig klosterruin. Och jag ska återvända hit i vår och göra en liten grundligare undersökning på natten här. Och det blir nog inte bara jag då, utan det blir nog hela teamet UGHS. Så får vi se om det kommer någon med ytterligare och ska vara med oss här. Lite ett samarbete. Vi har pratat om det, men jag säger ingenting ännu.
bli en liten cliffhanger, vem det kan vara. Oj. Ja. Tack för att ni följde med mig på denna lilla runda här ute i kylslagna Alvastra. Tjingling!